شلومو احي وحوثو خد كذعيتو القاري وقمشارن اقو بوي دس بيت كمتمارينو دبيتو الياقو لاثخو لشان دقدرنو عبدنو على شو ولي دم مادر شوثو ودو يلفونو على شو ولي دو انتقراخون وغير خد كذعيتو ستي كنا قالحنا وشو ولي دو سيفو شو ولي مهم ولي بونو يويو اشمي مكثويو بتلوث ليستات لبلدية سوروتيليه و ريكستاكس ليستا لو يحذونو دو ستوكولم يعني لو بارلامنتو دو سويت وليستا كميلا ريكس ليستان هاث ايكو حادوي بسويت بين ولايا دوي كيبي دم عذرلي كنترنا وقولاتخو انو متين حوشو مثلونو مقابو دا الليبرال وتودي ساقي För Socialdemokraterna är skolan den absolut viktigaste frågan. Jag är stolt över att Södertälje har gått från näst lägst skolresultat i Sverige till en gymnasiebehörighet runt rikssnittet. Men vi är inte färdiga förrän varenda unge kommer in på gymnasiet. Så vi fortsätter att prioritera skolan. I övrigt så är välfärden viktig för Socialdemokraterna. Att man ska känna sig trygg med att den finns där när vi behöver äldreomsorg eller något annat som tillhör välfärden. Vi är också väldigt noga med att det ska vara ordning och reda i ekonomin. Och tryggt på gator och torg. Så det är våra allra största och viktigaste frågor. Att Socialdemokraterna kommer att vara känsla och kvar. Och kommer att vara det här att göra att man tar kulnösa. I madrasch då har man något som är viktigt att lära sig karkhuset Södertälje. بس بعيني زبنو كبعنا محتينا حيلو على السووي على الوامان ودبيل اي بلدية مومونو قويو حدا حصر بير حدا تشعو اغو بوينة بسويت هاو قولاتخو وهاو قولاتخو لسوسيال ديمقراط حزب السوسيال ديمقراط يبني مجتمع واقتصاد قوي في وامان في مدينتنا سوريتاليا نحن نركز لذلك لتحسين المدارس والامان لذلك استعمل حقك في توصيه 11 ايلول وانتخب لحزب السوسيال ديمقراط Hej och välkommen till Assyria TV. Vi fortsätter med våra valprogram och idag har vi återigen en medlem från Liberalerna. Den här gången riksdagsledamoten Robert Hanna. Robert, välkommen till Assyria TV. Tack så mycket. Vi kan, innan vi går på frågorna direkt så kan vi uppmana tittarna att ni ser den här sändningen live på Facebook, YouTube och Twitter på Assyria TVs konto. Och ställ gärna era frågor och kommentarer till Robert så kan jag ta in och visa och ställa de här frågorna till Robert också. Robert, vi går rakt på sak direkt. Hur går, alltså, många säger att den här valrörelsen är unik på många sätt. Hur går det? Nej, men alltså, vi har ju bråkat i Sveriges riksdag i 4 års tid. Vi har ju liksom slått huvudet i varandra. Vi har haft regeringskriser, statsministeromröstningar där statsministern har fallit. Traditionella blocken har liksom slutat samarbeta med varandra och hoppat från ena sidan till den andra sidan. Så det är inte så konstigt att vi också har en väldigt rörig valrörelse. Vi håller på att forma 2 nya alternativ i Sveriges riksdag. Som inte är de traditionella 2 blocken, men det är de, och det är inte våra önskeregeringar heller, men det är de realistiska regeringarna som vi kan se. Så att jag är ändå relativt glad att vi nu på riktigt har regeringsalternativ som kanske kan överleva i 4 års tid utan att budgeten eller statsministern faller och kan få igenom sin politik. Men då är det självklart ifrån er sida att SD ingår i den här regeringskoalitionen i och med att Center har hoppat till vänstersidan. Nej, men alltså, Liberalerna har alltid ingått i borgerliga regeringar i svensk, sen Liberalerna införde demokratin i praktiken i det här landet. Och vi vill ha en borgerlig regering med borgerliga partier, men
jag kan inte låtsas som att SD inte existerar och har 20% i Sveriges riksdag. Mm. Och om de vill släppa fram en borgerlig regering så tar jag jättegärna emot det. Och vi behöver förhandla med dem och de kommer få inflytande. Men vi vill ha en regering med bara de borgerliga partierna. Mm. Yeah. Men vi kan inte hålla på som vi gjorde alltså, i 8 års tid. Att man inte får bjuda in Sverigedemokraterna till seminarier. Jag får inte prata om Seifo med Sverigedemokraterna. Jag får inte komma till minnesstunder bara för att en sverigedemokrat har ordnat det. Det har varit på en nivå som har varit väldigt löjlig till slut faktiskt. Mm. Ohållbar. Där alla sitter i rummet och hoppats på att Sverigedemokraterna kommer rösta på ens linje. För de har varit vågmästare när man inte vill att prata med dem. Mm. Så att vi måste på något sätt lösa samhällsproblem och sluta käbbla i riksdagen. Mm. Ja. Vi kommer återkomma säkert till den där frågan, mm. Robert. Men ni i Liberaler har lite haft tufft och lite kaotiskt också. Och sen legat under spärren ett bra tag. Hur förklarar ni det? Nej, men alltså, det är klart att våra väljare 2018 räknade inte med att vi skulle släppa fram en socialdemokratisk regering. Så många väljare sveks ju då och kände sig svikna. Jag hade inga som helst planer på att rösta fram en socialdemokratisk regering. Jag hade inte kandiderat i valet 2018 om jag visste att jag skulle släppa fram en socialdemokratisk regering. Jag hade noll förtroende för att de skulle kunna lösa gängvåldet, utanförskapet, som är mina hjärtefrågor. Så att jag förstår att folk var besvikna. Sen har vi under mandatperioden då, framförallt jag och en del andra personer varit väldigt tydliga att vi behöver hitta tillbaka till borgerligheten som är vår hemvist. Så det är klart att det är svårt för ett parti som ligger i mitten att ta ställning i väldigt svåra regeringsfrågor. Vi vill egentligen inte ha någonting med vänstern och Sverigedemokraterna att göra ifall vi fick bestämma. Vi hade bara velat jobba med borgerliga partier, Moderaterna, Kristdemokraterna, Centern. Mm. Men så har inte svenska folket velat ha det. Mm. Så det har varit tufft, men det har varit nödvändiga beslut som vi har fått ta. Mm. Så jag tolkar det som att ni har blivit straffade på grund av januariavtalet, alltså med tanke på att ni har legat under spärren. Ja, alltså i praktiken är det ju så att har man gått till val på att bilda en borgerlig regering, och vi är ju till höger om Centern, om man tittar rent krasst politiskt. Så att vi var ju det partiet, när vi tittade på våra väljare så var det ju väldigt jämnt mellan de som ville att vi skulle släppa fram januariavtalet och de som inte ville det. Men Liberalerna har också en tradition att byta ut sina väljare mellan val. Ungefär hälften försvinner under valet. Jag tror att vi tappade den hälften som försvann väldigt snabbt den här gången. Och att nu har vi liksom fått tillbaka de nya som kom. Så att på något sätt så är det förbi. Vi har tagit ett realistiskt regeringsbeslut. Borgerlig regering som kan samtala med Sverigedemokraterna. Mm. Och det är det vi går till val på. Vi har gjort upp med det här att gå till val på regeringsalternativ som faktiskt inte kunde klara sig i riksdagen. Det var det vi gjorde 2018. Mm, okej. Men det gjorde alla partier egentligen. Ja. Okej. Men att ni inte tar ställning mot SD resulterade med det här, Robert, till exempel. Mm. Förra liberalledaren Bengt Westerberg ska rösta på C. Hur känns det när gamla ledaren röstar på en konkurrerande parti? Nej, men det är självklart jättetråkigt. Men det är inte heller ovanligt att en person utvecklas och att partiet och personen och fråga har olika åsikter till slut. Men det är mycket svårare att vara politiker idag än vad det var när Bengt Westerberg var partiledare, tycker jag. Det är inte så att Bengt Westerberg behöver hantera att V och SD tillsammans hade minst en fjärdedel av Sveriges riksdag. Det är en helt annan verklighet, en helt annan värld. Men det är också så att när Bengt Westerberg var partiledare för Folkpartiet, som vi hette då, början av 90-talet, då var Nydemokrati i Sveriges riksdag. Mm. Och det var ändå så att Nydemokrati släppte fram den borgerliga regeringen då. Och det var ändå så att moderata ledande personer och även, tror jag, en del liberaler pratade med Ny Demokrati för att de skulle släppa fram den här regeringen. Så,
Så det är lätt att stå vid sidan av och vara arg när man inte heller behöver ta de här svåra besluten. Det är svårt. Jag tror att inte många är bekväma med att Centerpartiet ska samarbeta med Vänsterpartiet heller. Mm. Ja. Men alltså valrörelsen, Robert, stämningen är lite hektisk, och så som det ser ut, om man tittar på din Twitterflöde och så ser man att du svarar och andra liberala, och om man tittar på socialdemokrater eller centerledaren, man ser att de har satt upp liberalerna i er parti i skottgluggen. Varför? Varför inte attackera KD och moderater? Varför ni? Nej, men deras analys är ju väl att vi är det bästa, det partiet som hade störst chans att ta väljare från deras sida och leda till maktskifte, tror jag. Och det är väldigt tydligt att vänstersidan har inte så många idéer själva. De vet att de är ansvariga för gängvåldet. De vet att de är ansvariga för att stänga ner kärnkraftverk så vi har enorma elpriser. De vet att utanförskapet har vuxit. Vi har 61 utsatta områden istället för 53 när Socialdemokraterna kom till makten. De vet att de är ansvariga för många samhällsproblem. Och då väljer man att ta en valdebatt på känslor istället för fakta. Så att jag möter många väljare som tror att Sverigedemokraterna kommer sitta i regeringen, till exempel. För socialdemokratiska ministrar säger det. Jag möter väljare som påstår att Liberalerna vill stjäla barn som inte kan tillräckligt bra svenska, för att Socialdemokraterna och Vänsterpartiet sprider lögner om det. Så att det är en väldigt, väldigt, väldigt hög ton i den här valdebatten på ett sätt som jag tycker inte är bra för Sverige. Det här liknar valrörelsen 2002 när vi kom med språktest för medborgarskap där det skreks rasism, rasism, rasism. Mm. Och det är ju samma sak nu. Vi har enorma problem med utanförskapet. Vi måste ha nya sätt för att bekämpa gängen och utanförskapet som vi ser i Sverige idag. Och då går det inte att skrika rasism på allting. Och jag ser ju att Sverigedemokraterna växer av det här. Det här är den fjärde valrörelsen i rad, skulle jag säga, som bara handlar om Sverigedemokraterna och inte om sakpolitik. Många går ut med budskapet om trygghet och sånt där i Sverige, Robert. Ja. Men har inte alliansen, alltså för 8 år sedan med Fredrik Reinfeldt i spetsen, med att säga öppna era hjärtan och öppna de gränserna, har inte alliansen en skuld i den här? Är det inte lite lätt att bara anklaga Socialdemokraterna och andra partier som har styrt i 8 år? Nej, men det är klart att alliansen inte gjorde tillräckligt. Jag är den första att säga det, och jag var inte politiker då heller. Mm. Det är klart att man inte gjorde tillräckligt, men det är också så att de senaste 8 åren har präglats av det här extrema våldet. Det gjorde egentligen inte den tidigare alliansregeringen på samma sätt. Och man kan inte liksom skylla på allianser för någonting när man har styrt i 8 år. De lagstiftningsförslag, till exempel då straffrabatt för unga. Vi har kämpat för det i 5-6 år i Sveriges riksdag, och det är först nu som det har införts, för att Miljöpartiet har vägrat, Socialdemokraterna har vägrat. Då blir det ju till slut en fråga, vad har den här regeringen gjort? Alltså, på något sätt måste man ju ändå säga, ja, tidigare regeringen är tillräckligt, men i den här regeringen som sitter med makten nu och bestämmer lagar och regler nu. Så att jag tycker någonstans att de borgerliga partierna som nu vill ha maktskifte, inte Centerpartiet, har inte gjort sin läxa. Men M, KD och L har gjort sin läxa. Vi har omformulerat vår migrationspolitik, framförallt flyktingpolitiken, på olika hårda sätt. Vi har omformulerat vår kriminalpolitik på olika hårda sätt, men allihopa. Liberalerna fokuserar mycket mer på fungerande socialtjänst, fungerande skola, närvaro. Moderaterna och KD kanske mer på tuffare tag. Men vi har omformulerat oss för att möta verkligheten idag. Det är det vänstern inte har gjort. Det är det Socialdemokraterna fortfarande inte har gjort. Vad ser ni i så fall, Robert, alla de här 3 partier, om vi kanske inkluderar SD också där, men vad ser ni som de största
problemen i Sverige eller den mest akuta? Det kanske är två olika frågor eller en och samma fråga, jag vet inte, utifrån er största och mest akuta problem. Jag tror att den här regeringen kommer fokusera väldigt mycket på trygghet, säkerhet. Alltså att bekämpa de kriminella gängen, bekämpa otryggheten i svenska samhället. Det kommer nog vara det största projektet. Det andra stora projektet är våra utanförskapsområden. Bekämpa kriminella klaner, radikala islamister. Att inte Turkiet och Saudi kan finansiera och sprida hatpropaganda här. Se till så att det blir jobblinje och inte bidragslinje med bidragstak. Mycket de utsatta områdena. Det tredje är ju ekonomi framförallt. Alltså, vi ser ju energipriserna som har slagit i taket för att man har stängt ner kärnkraft i förväg. Att man vill höja skatten för vanliga människor som jobbar eller ett företag igen. Nu när lågkonjunkturen kommer komma. Vi ser att det är en regering som kommer behöva jobba mycket med de ekonomiska frågorna nu när det har blivit extrem inflation och Så att jag tror att det är de här tre områdena. Mm. Och jag ser ju att det går att samtala med Sverigedemokraterna till exempel när det kommer till gängkriminalitet. Mm. När jag tittade på din Twitterflöde, Robert, där såg jag många post om islamiseringen, islam, radikal islam och sånt där. Ser ni en koppling mellan den här okontrollerade invandringen och islamiseringen och gängkriminaliteten? Men i grund och botten är det här att svenskar kan inte se skillnaden mellan muslimer och islamister. Mm. Det vill säga de som vill leva i Sverige men har svenska lagar och regler. Och de som faktiskt anser att sharia-lag eller deras egna värderingar ska gälla över andras. Och man har i Sverige vågat ta kampen mot nazismen, man har i Sverige vågat ta kampen mot vänsterfascism, kommunism, men man har inte vågat ta kampen mot radikal islamism. Så jag känner det någonstans att jag med en assyrisk bakgrund, med historia av radikal islamistiskt förtryck kan göra det här. Sen kan jag säga personligen och ärligt att varför jag väldigt mycket har börjat fokusera på den här frågan, det har väldigt mycket att göra med när jag var i Irak efter IS invasion. Mm. Och med egna ögon. Det är en sak att kunna läsa om, det är en sak att kunna se det. Och den resan jag gjorde då efter, det förändrade mig i djupet. Jag har förändrats som person och jag är inte lika naiv skulle jag säga. Jag förändrade min syn på migration efter det besöket och jag förändrade min syn på hotet mot den svenska demokratin. Så att för mig så tror jag att Islamiska statens invasion och folkmord mot assyrier och yazidier påverkade mig på ett sätt som inte jag egentligen nu senare har sett. Så att för mig är jag skälad av att i praktiken radikala islamister har förstört våra hemområden. De ska absolut inte få förstöra de områden där jag växte upp i Göteborg. Eller resten av Sverige. Mm. Så att för mig har det blivit mycket av en personlig kamp. Men vad beror det här på, Robert? Är det lite svensk naivitet fortfarande om de här frågorna? Eller om de här partiernas rösträdsla? Alltså, för jag vet inte om du tittade, om du följde debatten kring Alkompis som gjorde en sån där enkät. Där såg man 60-70... Om vi lägger till den här islamistiska, öppet islamistiska partiet Nyans med sin turkiska, till och med fascistiska turkens i ledarskap. Alltså, då samlar vänsterblocket med det partiet 80%. Ja. Ser man inte, vad ser de där? Alltså, är det naivitet eller ser de potentiella röst? Boskap. Jag tror så här. Jag tror att det har varit väldigt naivt. Jag menar, svenskar kan fortfarande inte, särskilt centerpartister vet ju inte, de kallar mig för syrier ibland och syrian ibland. Och de vet inte ens skillnaden. Alltså, vi har fortfarande problematik med att svenskar inte blatte som blatte ungefär. De har väldigt svårt att se skillnaden på personen. Sen tror jag ju att man har varit identitetspolitiska. Man har liksom överlåtit till grupper att få styra och kontrollera. Man har velat hylla mångkulturen på ett sätt som har
man pratar om, det finns något som kallas för toleransparadoxen. Mm. Och det är Karl Popper, en forskare, som har skrivit det. Det vill säga, ju mer toleranta man är, desto mer gör det intolerans. Mm. Och det är ju typiskt till exempel när vänsterpartierna som då på något sätt kallar allting för rasistiskt när man vill att folk ska lära sig svenska språket. Men det är vårt gemensamma språk i Sverige, så vilket annat språk ska människor lära sig för att lyckas? Eller när man finansierar radikala rörelser som Ibn Rushd-förbundet, mm. Som har kopplingar till muslimska brödraskapet, som har kopplingar till turkiskt finansierade moskéer i Göteborg. Det är klart att jag blir otroligt irriterad när jag ser hur centerpartister, även vänsterpartister som Tony Haddou och Assyrius Moss, som sitter och kallar saker för rasistiskt eller islamofobiskt när jag säger att Saudiarabien inte ska finansiera moskéer i Sverige, att Ibn Rushd ska inte få pengar. Sverige är ett av få länder i världen som har finansierat demokratins fiender, brukar jag säga. Mm. De har fått bygga skolor, de har fått sina föreningsliv, vi har betalat för dem, de har fått bygga moskéer på, liksom, och hyra av kommunala myndigheter, eller bygga på mark som tillhör kommunerna, köpa mark av kommunerna. Det har varit på ett extremt naivt sätt. Men Robert, när jag backade lite på riksdagsdebatter och uttalanden som du har gjort, eller debatter som du har gjort i riksdagen. Mm. Jag ser lite paradoxer med det du säger nu och med det du sa för 8 år sedan. 2014 var det, tror jag, i en debatt. Så sa du följande. Låt oss lyssna på det här, sen kommer jag ställa en fråga utifrån det. Absolut. Avslutande replik, Robert Hanna. Tack. Du har fortfarande inte svarat på min fråga. Min fråga till dig, är det så att du vill ha en invandringspolitik där kristna från Mellanöstern är välkomna och inte muslimer? Det vill säga, du försöker måla upp och utnyttja svensk, assyrier, andra kristna från Mellanöstern för att måla upp en bild av muslimer som onda. De svenska assyrier som bor här, den svenska assyriska gruppen, är väldigt välkomnande till muslimer och alla som vill söka plats i Sverige när det behövs. Så frågan till dig, är det så att du vill ha en invandringspolitik som, där man bedömer folk efter religion? Avslutande replik, Robert Hanna. Tack. Ja, det här var 2014. Du kanske minns den här debatten. Här... Nej, men jag har sett den efteråt. Folk har skickat den till mig. Ja. För det första, alltså, du sa att folk eller assyrier är positiva till muslimernas invandring till Sverige. Det här vet jag inte om det stämmer eller om det beskriver verkligheten, för varför kom assyrierna till Sverige egentligen? Jo, men alltså grejen för mig, för det första så här, det sprids från människor att assyrier hatar alla muslimer, och det är den biten som jag tycker, den stämmer inte helt och hållet på det sätt man vill beskriva. För det andra så skiljer jag hela tiden mellan islamister och muslimer. Det vill säga, de människor som muslimer som vill leva i Sverige enligt svensk lag, svensk jämställdhet, dricka alkohol, gå på fester. Jag har inget emot dem. Det jag har emot, det är islamister. De som vill att sharia-lag ska gälla, de som tycker att kristna ska underrätta sig islamisterna, de som vill ha särskilda lagar i sina områden. Så på något sätt måste ju vi också som grupp också säga att vi vill inte utnyttjas i en sån diskussion. Men också att vi behöver lära svenska folket skillnader mellan vanlig muslim och en radikal islamist. Mm. De två paradoxerna. Men alltså, hur kom... Det är inte så vitt och svart, förstår du? Mm. Men hur kom islam eller islamismen in i Sverige? Den kom... Väl inte genom en kristen grupp eller assyrier? Den kom Nej, genom... absolut inte. Ja, muslimsk... Alltså vi assyrier har ju hamnat i Sverige på grund av radikal islamism. Vi har inte hamnat där på grund av en vanlig muslim som liksom också vill dricka alkohol och liksom gå på fester. Men vi har varit de tydligaste offren för radikal islamism. Så är det ju. Mm. Och jag är först att säga det, att så, Sverige har varit extremt naiva. Jag har växt upp med muslimska vänner som inte var religiösa, som har blivit religiösa för att Saudiarabien och Turkiet och Qatar har kunnat bygga moskéer här och rekrytera ungdomarna, för att man har haft
propagandakampanjer och för att svenskar har varit naiva och trott att alla som kommer till Sverige vill leva i fri demokrati. Medan det faktiskt är så att muslimska brödraskapet drömmer om ett internationellt kalifat och vill gärna sprida sig till olika platser, och det är det vi inte har varit medvetna om. Men jag tycker ändå att vi måste hitta en balans mellan, jag har inga problem med en vanlig muslim som vill leva i ett svensk lag, svensk jämställdhet, våran demokratiska syn. De jag har stora problem med är de som vill förstöra. Men det, alltså, man ser hur den politiska etablissemanget tagit till sig den här islamistiska influensen, alltså med en massa uttalande, komma ut med Eid Mubarak och så vidare. Vi ser inte samma budskap när det gäller andra, till exempel kristna grupper. Varför inte säga gott nytt Akito? Då skulle de andra grupperna kräva en massa liknande saker, men har inte den här etablerat sig nu till och med i politiska arenan? Ja, alltså det finns mer inslag av det, absolut. Det skulle jag absolut hålla med om. Det finns också en större liksom, ska man säga, kännedom om muslimska traditioner än det finns om assyriska traditioner i Sverige själv. Ja. Så, men jag skulle ändå säga att vi har varit dåliga på det där. Ta liksom nyårsfirandet i Södertälje. Liksom, ändå, de flesta toppolitiker kommer dit. Jag skulle ändå säga att den stora massan i Sverige ser oss som en väldigt lyckad svensk invandrargrupp i det stora hela. Så att, jag tror att vi har faktiskt en mycket mer positivt rykte av att vara företagare, av att vara strävsamma, av att ha de stora feta festerna. Så att alla, när jag pratar med svenskar och de identifierar mig, så är det ju mycket företagande, fotbollslagen, det är liksom stora feta fester. Jag tycker nästan synd om de vanliga muslimer som har, till exempel iranska muslimer som har kommit hit för att leva i en svensk demokrati, som också drabbas, även vi drabbas av det. Jag märker ju många assyriska ungdomar som kan också utsättas för det hatet, för att folk tror att alla som ser ut på det här sättet är muslimer. Så att vi måste ju också på något sätt vara stolta över att vi har lyckats väl, men vi också måste vara, jag brukar säga att den assyriska gruppen är den bästa läraren i radikal islamism mot det svenska folket. Jag önskar att vi hade fler politiker som ville göra det här och säga det här. Inte som andra riksdagsledamöter i Sveriges riksdag som har assyrisk bakgrund, som Tony Haddo, och som pratar om islamofobi hela tiden. Att förbjuda en dokumentär som Burka Songs är islamofobiskt, det är inte alls islamofobiskt, det är fullständigt rätt. Så, jag tror att vi har en lång resa, men jag är relativt stolt över våran folkgrupp. Ja, våran folkgrupp, ja. Du pratar om integration som en lyckad integration av gruppen, ja. Men vi ser nästan den svenska politiska etablissemangets integration i islamiseringen. Alltså, där ser vi en annan integration, som att politiken håller på att islamiseras. Jag brukar säga, jag har skrivit det på Twitter också flera gånger, att där vi var när det kom till bekämpa hedersvåld för 20 år sedan, när allting var rasistiskt, allting var dumt och man var rädda, där är vi idag i kampen mot radikal islamism. Alltså det är inte många politiker klappar mig i ryggen nu och säger, ah, vad bra att du pratar om radikal islamism, men jag gör inte det. Men det är ett hot att Turkiet och Qatar och Saudiarabien kan finansiera moskéer här och ha radikala ledare som de då finansierar och hetsar mot svensk socialtjänst eller hetsar mot lagstiftning mot hedersbrott och säger att det här handlar om att man ska kidnappa muslimska barn. Alltså det är inte bra. Och vi måste våga vara ärliga om det här. Så att jag tycker att just våran grupp som har en erfarenhet av det här har ett särskilt värde. Och vi måste vara öppna och tydliga i den här debatten. Jag försöker hitta en balans där man inte... Jag får ofta slaget i huvudet. Ja, men du är en
assyrier, du är rasistisk mot alla muslimer. Och det är det kanske som också var en reaktion i det klippet ni ville visa. Att jag vill säga att nej, jag är inte rasistisk. Jag tycker inte, för det första kan man inte vara rasistisk mot en religion. Så. Men jag vill ändå poängtera att liksom, vill man leva i den svenska demokratin, ta del av svensk jämställdhet, ta del av svensk arbetsmarknad, så kan jag inte bedöma det efter religion. Utan det svensk lag gäller för allt annat däremot. Ja. Vi kommer i slutet till våra egna frågor också lite, Robert. Idag, för några timmar sedan, såg jag intervju på SVT Södertälje där bland annat Centerns Kerstin Lundgren sa att vi inte kommer erkänna Seyfo folkmordet. Alltså, ja. Den kommer samla damm i riksdagens beslut. Men som regering, ingen regering kommer erkänna. Ja. Vad är Liberalernas inställning i den här frågan? Kommer Liberalerna driva den här frågan om de kommer gå in i regeringen? Ja, alltså jag är väldigt positivt inriktad när jag kommer till den här frågan. Jag brukar säga att det finns tre partier som är, idag är det tre partier som är relativt positiva i de här frågorna. Det är Liberalerna, det är Kristdemokraterna och det är Sverigedemokraterna. Det enda partiet i den borgerliga sidan, i den högersidan då, som vill ha en borgerlig regering, som man behöver bearbeta och vara tydliga mot, det är Moderaterna. Men det är ändå så att det finns, jag tror att det finns tydliga sätt att göra det på. Regeringen har ljugen när de säger att det är bara 4 eller 5 länder, 6 länder, jag minns inte vad Ann Linde säger. Det är 8 länder inom EU som på något sätt eller annat erkänner folkmordet. Så jag menar på att det behöver inte vara genom ett formellt, här är pappret, vi skrev på pappret. Utan det kan vara som den holländska regeringen som skickar en representant till Jerevan vartannat år till minnesdagen. Det kan vara som Frankrike som har en nationell minnesdag som vi var beslutad av parlamentet. Så jag tror att vi behöver fundera om hur vi vill ha ett erkännande. Där jag tror mycket mer på att vi kan lyckas få ett nationell minnesdag eller på en regeringsbeslut om att man alltid reser till, skickar en representant till Jerevan på minnesdagen. Det är ett formellt sätt att visa att man erkänner det som har hänt. Så att jag vill ju gärna gå igenom de här sakerna. Och jag upplever en ganska tydlig tendens hos Kristdemokraterna. Och jag upplever att både Kristdemokrater och Sverigedemokrater kopierar mina förslag. Och det får de gärna göra. Jag är nöjd med det. Jag vet ju att jag måste ha 51% för att få igenom de här förslagen och de här idéerna. Så jag hoppas ju på att vi går vidare och hittar den här vägen ut. Yeah. Där ett erkännande blir egentligen ett händelse. Någonting man gör blir ett erkännande istället för att ha ett regeringsbeslut som är, vi erkänner. Men Sverige kommer förmodligen, jag är ju väldigt inspirerad av fransk liberalism, Frankrike. Frankrike erkänner sig på, Frankrike skickar representanter, Frankrike har en nationell minnesdag. Och de, ärligt talat, skiter i vad Turkiet tycker om det. Ja, en fråga till om det här. Jag har kallat den här frågan lite Amineh Kakabaveh-frågan. I och med att hon har drivit lite speciellt, har nästan kidnappat Sveriges viktigaste frågor de senaste månaderna. Vad hon gjorde är att hon satte kurdiska terrororganisationen PKKs syriska gren YPG:s intresse före Sveriges intresse. Den där frågan får diskuteras huruvida hur det ska gå till, men man förväntar sig ifrån assyriska representanter också driver assyriska frågor på det sättet. Kanske inte på det sättet att sätta egna intressen före Sveriges intressen. Det är absolut inget som vi eftersträvar. Men den här frågan, formuleringen kommer vara lite längre med lite bilder för att illustrera allt jag vill säga, Robert. Vad jag vill säga är att hur det kommer sig Amineh Kakabaveh driver en sån där fråga. Men när det gäller våra frågor,
Och förtrycket som kommer ifrån de här grupperna, YPG, PYD, PKK, så är våra ledamöter i riksdagen tysta. När svenska ledamöter ställer upp och uppmärksammar de här frågorna, så har till exempel vi hade Ibrahim Baylan som minister och 4, 5, 6 ledamöter i riksdagen, men ändå hörde vi ingenting. Till exempel ett systematiskt förtryck från YPGs sida. 2018 går de med vapen i assyriska skolor i Qamishli, kidnappar och torterar assyriska intellektuella journalister. Godtyckligt arresterar, och bara för att pressa ut pengar, till exempel det här är sista exemplet jag ska spegla i rutan. Ja, den här tjejen har kidnappats den 1 augusti av YPG, YPG, den kvinnliga delen. Och de har anklagat den här 19-åriga tjejen för spioneri, för att vara medlem i IS-terrororganisationen. Alltså, de anklagar en kristen 19-årig tjej för att vara en ISIS-terrorist. Mot slutet, de här dagarna, så krävde de lösensumma först $6,000, nu $4,000. Sen, en annan uppmärksammat, det här är inte uppmärksammat och jag har dimmat bilden, jag vill inte visa. Den här killen är 16 år. Den här killen tvingades av YPG till tvångsrekrytering och han dog på ett oklart sätt i strid. När han dog så fick han, hans pappa, en diplom på en kille som egentligen var 16 år när han togs tvångsrekryterades. I det här martyrdiplomet så stod det att han är mer än 19 år och de har till och med ändrat hans namn till en kurdisk namn. Så varför har ni varit, jag har dig nu i rutan, i linjen, så jag ställer den här frågan. Hur kommer det sig att våra ledamöter inte lyfter upp de här frågorna? Till exempel tvångsrekrytering, konfiskering, systematisk förtryck, terrorisering av assyrier, kidnappa assyrier, men ändå så framställs YPGs terror i Syrien mot assyrierna som om de är demokratins väktare här i Sverige. Vi har blivit totalt mörklade ifrån svensk media. Vi fick inte någon text, någon replik mot alla de här propagandan som kommer ifrån YPG och dess allierade här. Men varför var ni tysta, Robert? Alltså, till att börja med vad gäller Amineh Kakabaveh, så att det är ju en på miljonen som lyckas vara vilde och den avgörande rösten i Sveriges riksdag för att få... Men hon lyckades. Så. Ja. Men det är verkligen ett extremfall. Det har aldrig hänt i Sveriges historia någonsin att en vilde avgör allting. Och hon skrev ju ett avtal med Socialdemokraterna där de bestämde sig för att ge pengar till YPG för att behålla makten. Vi vet att sossarna kommer vilja behålla makten i alla dagar i veckan. Så det är tydligt. Sen är det ju så att jag, av de riksdagsledamöter som sitter i riksdagen, så skulle jag nog enkelt kunna peka ut att jag nog är den som driver de här frågorna mest vad gäller liksom assyriska byar i Irak, vad gäller kidnappningar och liknande. Men problematiken är det du skriver, är att om jag ska ställa en fråga i Sveriges riksdag så måste jag ha en tydlig nyhetskanal, eller om jag har en MR-organisation som har gjort rapporter. Alltså, på något sätt behöver man hänga upp det på någonting, och jag tycker att internationella medier eller Human Rights Watch eller liksom andra typer av monitoring organisations inte har gjort jobbet heller. Så att på något sätt så kan jag kan säkert göra mycket, mycket mer än vad jag har gjort. Absolut. Mm. Så hade riksdagen varit i funktion så hade jag ju ställt en fråga om den här tjejen till exempel. Mm. Jag har delat om henne på sociala medier, på min Insta-story i vart fall. Så att, men det stämmer i det att vi har, precis som vi är splittrade generellt sett och har sämre möjligheter, så är det här... effekt av det. Robert, men du har bakgrund som människorättsjurist, eller hur? Absolut.
Anser du Amnesty International är en seriös organisation? Inte. Jag har väldigt svårt för Amnesty. Just efter, framförallt har de ju visat att de har en politisk agenda. Så att, nej, men jag har relativt bra förtroende för andra typer av organisationer som ändå finns. Okay. Human Rights Watch gjorde ju en rapport i Irak för 6-7 år sedan. Jag tror att jag har ställt 5-6-7 frågor i riksdagen baserat bara på den rapporten. Men den bevakningen eller den frågeställningen gjorde du när det handlade om IS-terroristerna? Eller hur? Nej, det handlar också om tvångskonfiskationer i Irak. Absolut, det har jag ändå ställt frågor kring. Men i grund och botten är det så här. Ja, jag skulle säkert kunna gjort mer. Jag gör mer än någon annan riksdagsledamot som har sett ut bakgrund. Jag tror att det handlar om brist på oberoende källor, om man vill kalla det för det. Okay. Som medier eller MR-organisationer som skriver rapporter. Vi behöver ha fler av den typen av rapporter som kommer in så att man kan liksom ställa frågor. När jag gör saker i riksdagen så måste jag gärna säga den här organisationen har studerat det. Till exempel finns det den här organisationen Open Doors som jag nästan varje år använder när jag skriver riksdagsmotioner som då de gör ju då rapporter om förtryck mot kristna i världen. Mm. Och då kan jag använda det. Ja. Men jag ska visa den här rapporten. Det är från Amnesty International. Där, alltså de förklarar i sin rapport klart och tydligt hur JPG ägnar sig åt en demografisk förändring. Och det står här. USAs allierade i Syrien ägnar sig åt krigsbrott. Och de utvecklar det. Och sen finns Human Rights Watch också. Det finns två andra rapporter från de här organisationerna. Mm. Det finns, men det som du säger i västerländsk media, vi har assyriernas sak har totalt hamnat i skuggan. Ingen vill höra någonting. Vi har haft otroligt mycket kontakt med olika medier. Alltså schweizisk statliga radion, tyska medier, franska, svenska. Alltså jag har en massa repliktexter som inte publicerades. Och det är inte så att jag skriver mina åsikter. Det handlar om källor, fakta. Ren konkret fakta. Till exempel som den här killen som kidnappades, alltså tvångsrekryterades, dog. Och de förfalskade hans namn, hans ålder och allting. Och den här tjejen som har kidnappats som fortfarande i dessa organisationers händer. Men hur ska vi göra då vår röst hörd? Västerländska media? Jag kan också säga så här att jag kan ta till exempel. Det är väldigt sällan som det finns ett fåtal aktivister som kvar här som alltid hör av sig till mig och skickar saker, skickar fakta. Men det är väldigt, väldigt få. Jag har till exempel aldrig sett den här Amnesty-rapporten som du visar upp nu. Jag har faktiskt aldrig sett den. Den har aldrig skickats till mig. Så att jag tror också att folk behöver bli bättre med att skicka saker till mig. Kräva saker av våra politiker. Få oss att göra saker. Jag gör saker ofta på eget bevåg, men jag behöver också ofta få information skickad till mig. Jag kommer ju ställa en fråga när nästa riksdag samlas om den här tjejen såklart. För det är ingen idé att skicka en fråga. Man ställer inga frågor under valrörelse. Man vill ju byta ut den regeringen så att säga som sitter. Så att, men jag hoppas ju på också att det jag ser, om jag ska vara uppriktig, är någon form av nöjdhet med att bara folk sitter i riksdagen som har våran bakgrund. Men alltså jag kan se att det finns riksdagsledamöter som inte lyfter ett finger egentligen. Och jag kan också se att det finns riksdagsledamöter som har svensk bakgrund som verkligen jobbar för det här. Det finns till exempel en riksdagsledamot för Kristdemokraterna från Trollhättan som heter Jakobsson efternamn. Han är väldigt intresserad och skulle jättegärna kunna driva frågor. Så att vi behöver själva också på något sätt se förbi. Det finns vissa personer som jag menar på som har samma bakgrund som oss som aldrig kommer driva assyriska frågor.
Medan det finns de som har svensk bakgrund. Jag kan väl säga att ibland blir jag irriterad att Björn Söder gör mer än många andra gör. Mm. Men vi har stött på en sån beröringsskräck, Robert. När våra frågor kolliderar med kurdisk intresse, med YPG, PYD eller PKKs intresse, så har alla journalister eller politiska representanter ifrån olika parlament de stannar. De vill inte stöttas eller de vill inte. Det är som om YPG, PYD eller PKK är heliga. Alltså, men dessa grupper. Ja, fast PKK är en terroristorganisation. Det är ju stämplat som en terroristorganisation av EU, av Sverige. Så att på något sätt måste man ju kunna vara kritisk. Det är klart att när PKK håller på och går in i assyriska byar och därmed lockar till sig turkisk flygvapen som bombar de här byarna. Det är klart att man måste kunna kritisera det. YPG kan jag vara ärlig och säga att jag delar exakt det du beskriver. Att de har ju fått en bild av att de bara är positiva och fantastiska. Och det finns väldigt mycket problem. Och det har ju rapporterats om, men det har inte rapporterats i den utsträckningen. Ja, som sagt, vi rapporterar nästan dagligen om de här sakerna, men dessvärre är svensk media inte absolut inte självständig och de har en annan agenda. Men jag ska visa, alltså du pratade om PKK, hur de lockar turkisk eld i våra byar. Samma sak gör de här. Det är YPG-personerna, YPGs, alltså jag kallar dem för terrorister, för de terroriserar assyrierna. Här går de i assyriska områden och skjuter mot turkisk sida och lockar turkisk artilleri direkt tillbaka till adressen och har utsatt flera familjer. Och du vet att Khabur 35 Khabur-byarna, IS attackerade de här byarna. Men vem lockade dem till de här byarna? Det var YPGs provokationer som lockade de här byarna. Och demografin har totalt förändrats. Vem finns där nu? Det är YPG. Det är kurder som kommer ifrån Afrin som har tagit över assyrisk mark. Det är faktum. Så vi ser samma. Det är ett mönster. Det är en systematisk förtryck. Förändring av demografin. Så som i Amnesty-rapporten också. Kan assyrierna förvänta sig av dig, i och med att du är här nu, och andra kandidater att ta tag i de här frågorna? Vi vill inte att våra frågor ska överrösta svensk intresse. Absolut inte. Men som en svensk ledamot visar intresse till våra frågor, så är det mycket rimligt att vi förväntar att ni assyriska representanter tar upp de här frågorna, i och med att vi är alltså, jag kan inte stå för någon av de andra. Jag kan inte personligen säga att jag, Robert Halef, Kristdemokraterna, jag kan säga att han jobbar med de här typer av frågor. Absolut. De övriga skulle inte jag säga gör det överhuvudtaget. Då är det bättre att gå till Jakobsson i Kristdemokraterna eller Adaktusson i Kristdemokraterna eller Björn Söder i Sverigedemokraterna. Jag tror att vi behöver släppa det där. Jag ska förvänta mig av dig. För om de inte själva anser att de behöver jobba med de frågorna. För mig, jag driver de här frågorna för att jag tycker att de är viktiga. Jag gör det inte för att jag på något sätt vill ha väljare eller inte. Det här är viktiga frågor för mig. Jag kan säkert ha självkritik att jag inte gjort tillräckligt vad gäller Syrien. Jag tror att jag bara ställt 1, 2 eller 3 frågor i riksdagen. Jag har ställt många fler gällande Irak. Så att det är klart att jag kan ta till mig av det här. Och jag ska verkligen sätta mig in bättre i situationen. Men jag tror också att jag uppmanar många att faktiskt också skicka information. Det är extremt få som informerar och driver på och har en liksom vill att man ska göra saker. Mm. Okej, Robert. Och då vi kan ta en sista runda. Jag ska kolla bara kommentarer, Robert, eller frågor. Ja. Ska se. Inte frågor, men den här. Apropå den här hetska valrörelsen och lite pajkastningen, så skriver Araxi Tadaris: jag kandiderar till riksdagen för Miljöpartiet i Uppsala.
Det hade varit trevligt att komma med, tror dock inte, hon ger sig inte en chans. Men hon önskar dig lycka till, miljöpartist. Ja. Åtminstone bättre stämning här. Nej, men alltså i grund och botten, jag träffade på en ung tjej för några månader sedan på ett gymnasium här i Göteborg. Hon var intresserad av politik, men hon var sosse. Jag ringde upp Socialdemokraterna direkt. Vi behöver ha fler med svenska syns bakgrund i svensk politik. Vi är en del av det svenska samhället. Vi behöver våga komma in i politiken mycket tydligare. Så att gå med i de politiska partierna, påverka inifrån. Jag tror framförallt om vi kan påverka Moderaterna i en mer assyrisk inriktning när det gäller Seifo, så kan vi få en riktig förändring. Mm. Ja, okej, Robert. Som sist då, du kandiderar, du är nummer ett i Göteborg. Ja. Du toppar listan där. Hur kan man rösta? Var kan man rösta? För det fanns jag vet inte om det är något nytt, men det var en riksdagslista. Alltså inte så att man kan rösta ifrån hela landet. Ja, alltså jag toppar ju vår riksdagslista för Göteborg. Så alla som går till en vallokal i Göteborg kommer se mitt namn på listan. Så, nummer ett. Då kan man kryssa på mig då. I resten av landet så har vi en nationell lista. De finns oftast inte i vallokalerna. Och där är jag nummer tre. Så om man vill rösta på mig från Kalmar eller Sundsvall så kan man bara ta en tom lapp och skriva mitt namn. Mm. Och då går rösten till mig. Men det kommer inte finnas en lista med mitt namn på. Men jag finns i varje valdistrikt egentligen. Man skickar dem till ambassaderna, man skickar dem till lite olika platser. Mm. Okej, Robert. Det var alla mina frågor. Jag har inget mer ställa. Men har du sista, du får säga sista ordet också om du vill. Annars vi avrundar. Nej, men alltså min uppmaning är verkligen att få alla att rösta. Verkligen ta chansen att rösta. Det är jätteviktigt. Oavsett vilket parti du röstar på så är det jätteviktigt att rösta. För det är en frihet och en rättighet som vi ofta inte har fått åtnjuta i våra hemområden. Det har varit riggade val. Oavsett vad du har röstat har det varit samma person i praktiken som du har fått. Så jag uppmanar verkligen att rösta men också gå med i partierna och vara kritiska mot de som har samma bakgrund som oss, som bara vill bli invalda för att de har samma bakgrund som oss. De måste ju på något sätt leverera svar på det, folks frågor och förväntningar och inte bara glida med. Ja. Så att jag hoppas verkligen att om folk är kritiska mot mig så skriv till mig, pressa mig på det. Jag är välkomna det. Jag är inte perfekt, jag vet, men jag gör mitt bästa. Okej, Robert, vi får önska dig lycka till med att göra ditt bästa även nu på söndag. Vi kanske återkommer till dig. Vi kommer sända live bevakning så vi kanske ringer dig och du kanske har en champagneflaska och smälla då. Vi får se. Jättegärna. Men för våra tittare som undrar, vi har bevakat, vi har gjort erbjudet alla partier som kandiderar till riksdagen eller riksdagspartier förutom Vänsterpartiet. Vänsterpartiet har vi bojkottat på grund av att deras stöd till kurdiska terrorgruppen YPG, PYD och PKK. Av den anledningen så har vi bojkottat Vänsterpartiet. Men annars har vi erbjudit plattform till alla partier. Okej, Robert, då kanske ses vi på söndag igen. Ja, gärna. Tack för att ni har tittat. Återseende, hej då.